Vad är skillnaden mellan Wikipedia och Wikimedia? Wikipedia är världens största uppslagsverk på nätet. Det skrivs av volontärer i världen över och finns på fler än 300 språk. Wikimedia-rörelsen bildades som ett sätt att stötta och utveckla Wikipedia och våra andra plattformar. Den svenska delen av Wikimedia-rörelsen heter Wikimedia Sverige. Vi är en officiell gren och har tillåtelse att använda varumärket Wikipedia i Sverige. Wikimedia Foundation är en amerikansk stiftelse som äger Wikipedias servrar, gör mycket av den tekniska utvecklingen och driver projekt för att få människor att bidra till Wikipedia och de andra Wikimedia-plattformarna. Det är Wikimedia Foundation som samlar in pengar när du får upp sådana annonser på Wikipedia.